välkomna allihopa till... Jag ska bara vara tyst här ett tag. För det ser ut som att shit's about to go down. Shit is going down allredan. Allredan, oh my god, allredan. Allredan. Det vi kör är alltså, jävlar! Andreas, du är aggressiv. Jag är sjukt aggressiv. Har du vaknat på fel sida? Ja. Det vi gör är, nu har det lugnat ner sig lite grann. Det vi gör är att vi spelar Halo 5, Halo 5 vill jag säga, vilket kanske är korrekt. Halo 5 Guardians kampanjen på Xbox One. Det är faktiskt det vi gör. Och. Om ni inte har sett det redan. Då spelar vi inte. Där, så där ja. Vad har du? Har du en pistol som secondary? Ja, misstänker det. Och den stora nya saken är att man kan hoppa upp och så fastna i luften. Ja, när man skopar in. Det nya är ju att man kan skopa in, egentligen. Ja, det är, ja, det är faktiskt sant. Och jag är väldigt kluven till det, måste jag säga. För jag tycker det var skönt som det var förut faktiskt. Halo, det var speciellt på det sättet. Ja. Halo, nu har det blivit lite mer som alla andra spel. Det är sant, men grejen är, jag körde multiplayer betan väldigt mycket när det kom. Då var, först började det så, att jag bara, det här kommer inte funka. Och sen så glömde jag bort det för att det var så kul. Ja. Men det är ju, alltså det har tagit steg ifrån. Vi båda har ju Halo 3 som vår favorit Halo, tror jag. Oh ja. Och det är ju ett minne blott nu, men på gott och ont. Jag menar, Halo 3 kunde du till exempel inte sprinta, kom du ihåg det? Nej. Då gick man så här, man bara... Ja, det är faktiskt sant, det går inte att gå tillbaka och spela det spelet nu. Nej. Vi gjorde ju det. Ja, det. Vi gjorde det förut på, vad heter det, Halo Master Chief Collection. Så ja, körde vi lite Halo 4 och sen kom det Halo 3 map. Vi bara, oh yes, we bara do some Halo 3. Och sen så får man en granat på oss eller något sådär. Och bara, jag ska sticka härifrån. Och så går han. Ja, precis. Han har inte bråttom, han bara, det är lugnt, jag hinner härifrån. Han är så jävla kall, det är därför. Just det, du kan ju hoppa upp och visa vad man kan göra när man, där ja, hoppa och liksom ta tag, Assassin's Creed style. Assassin's Creed, det är typ Assassin's Creed nu. Yes, med rustningen. Nej, inte direkt. Jag ska säga, jag har en pistol och en annan pistol, det är ju jävligt bra. Den här pistolen, yeah, jag gillar den som fan, den är målsökande för fan. Va? Det känns, är det, alltså, när man skjuter mot dem så är det lite smart. Jag älskar även, vad heter den där klassen, den här nya som kommer Halo 4? Fast det där är Soldiers. Ja, men alltså jag tänkte den här vapenklassen. Du, ja, vet, när Promethean. Promethean, de är så jävla coola. Ja, det är de. För de är så här high-tech. Kolla när du laddar om där. Hur coolt är inte det där? Ja, det är jävligt coolt. Det är jävligt coolt. Där fick ni reda på det. Det är jävligt coolt. Det är fett coolt till och med. Det vi tänker göra nu på... Fett coolt. Ja, det är också fett coolt. På Dunderspela, det är att vi kommer som... 5 dagar i rad, resten av veckan, så kommer vi göra bonusvideos, eller vad man ska kalla det. Där vi fortsätter ju släppa liksom, vad ska man säga, GTA och Dunderborgen och allt det där. Ja. Men som en liten bonus så får ni också Halo 5-kampanjen här. Så ni kan följa. Det får ni bara på Dunderspelare, ingen annan kanal. Det finns ingen annan kanal som gör det. Kom ihåg det. Är det här, jag körde ju aldrig klart Halo 4. Nej. Är det här direkt efter Halo 4 slut? Jag tror nu måste inte. Du måste svara. Nej, alltså, det är ett problem, för jag vet inte riktigt faktiskt. Du körde klart Halo 4. Jag körde klart Halo 4. Du är lite av en kampanjkille du, Andreas. Ja, men alltså, jag började spela Halo-kampanjen för länge sedan. Jag fick mitt första Xbox. Då kom Halo Combat Evolved med. Och då var det liksom, ja, men den här storyn var ju inte alls speciellt intressant, tyckte jag, på den tiden. För att jag fastnade hela tiden. Jag hatade Floods och... Floods, oh my god. Jag är glad att de är borta. Om de gör comeback, då kommer jag bara, nope. Det kommer, nej. Halo 6, Flood Attack, Flood Party. Det är bara så här wave efter wave. Det är skittråkigt, det finns ingen multiplayer. Det är bara wave. Och för wave. För er som inte vet vad Flood är, så är det... Zombie-liknande. Ja, typ. De är smittade helt enkelt. Ja, det är en parasit. Ja, som är... Som fanns i typ Halo 1, 2 och 3. Ja. Och var, ingen tyckte om dem, de fanns alltid där liksom. Ja. Halo 3 hade ju något långt parti, du vet, när man är inuti en sån här slämmig grej. Och det var inte alls roligt. Nej, jag avskydde den delen och den var svår också på Legendary. Ja, ja, men alltså grejen var att jag tyckte kampanjen i Halo 3 var askul i övrigt. Och sen så bara, så var det som att de bara, hej, någon har lite för roligt här. Ja, var det de som sa Flood? Alla bara, nej. Han bara, sa det. Vi sa inte Flood. Han bara, där, jag hörde det. Någon sa Flood. Han bara, men det var ju när jag sa, nej, jag vill inte ha Flood. Bara, men någon sa det. Någon så, här har ni ett parti med Flood. Det kändes typ så, ja.
Och jag måste säga att... jävlar, den där jävla bråkmakaren ska dö. Där. Jag måste säga att... Jag tyckte Halo 3-kampanjen var mer episk. Ja, men det var ju också slutet på... Det tilltänkta slutet på... Så det var ju... Det var ju bra att det var episkt, annars hade man ju varit lite besviken. Jag tyckte den kampanjen, alltså. Jag älskar den. Den körde så vi många mycket. Gånger. Ja. Det var ju liksom, det var inte en kampanj man körde en gång bara, utan vi körde ju den flera gånger. Ja, men alltså det fanns ju partier som var så jävla coola, typ när man tog den där stora Scorpionen och åkte runt på alla fordon med det där stora skeppet som landade. Jag gillade slutet också, du vet. Ja, det var jävligt bra. När det faller sönder och man åker Warthog och grejer, svincoolt. Ja, så jävla bra. Men nu kanske vi ska prata om Halo 5 istället för bara Halo 3 bättre. Vi kan leda in på det spåret att det är därför vi spelar Halo 5, för att vi älskar Halo. Vi har typ kört alla Halo. Vi körde rätt mycket, även om vi inte släppte det på kanalen, så körde vi rätt mycket Halo Master Chief Collection förra året. Ja. Så vi är jävligt taggade på Halo helt enkelt. Ja. Och vi vet ju att vi har tittare som är taggade också. Vi kan ta in lite kommentarer. Vi har speciellt en grabb, jag kommer inte ihåg vad han heter, men du vet vem du är. Du har kommenterat på väldigt många videos att du vill se Halo. Så vi kan ta in dig, din kommentar här, och bara visa på att vi har läst det och vi kommer ge dig Halo, kompis. Du kommer få Halo här. Alltså du kommer få content Halo. Ja. Kommer inte ge dig spelet. Nej, det skulle jag aldrig. Däremot kommer vi ge dig The Flood. Varsågod, gå nu in och kolla på ditt rum, för du har The Flood. Om jag skulle starta en hiphopgrupp skulle det heta The Flood. Ja, rätt coolt namn ändå, The Flood. Tills du träffar någon som har spelat Halo och de bara, nej! Jag hatar dig. Och det enda vi sjunger om är hur bra Flood är. Ja. The Flood är jättebra, för vi är en parasit. Take it away, Floodmaster. Det är en DJ som är bara helt smittad. Jag försöker scratcha skivorna, men det går inte. Alltså förstör. Alltså, du vet, i Halo 4 när de hade sina klor i multiplayer. En sån har de, försöker scratcha. Förstör skivan. Precis, han förstör allting. Det var ju första och sista bokning vi fick som The Flood på barnkalas. Eller hur? Han skulle klappa ett barn också. Oops. Oops. Va? Jäklar. Eller är den med dig? Jag vet inte. Andreas, jag ska även förtydliga. Andreas har ju kört kampanjen hela, va? Ja, jag har klarat ut det här spelet. Så det är därför Andreas kör nu. För Andreas är bekant med kampanjen. Så det ska bli en så trevlig upplevelse för er. Att den ska liksom bara glida fram här. Andreas ska bara glida fram som en one man army. Där har vi en till sak som man kan göra. Som jag glömde presentera, för det var... Ja, en ny sak. Där, man kan markera så är ens grupp kommer och börjar döda den jäveln som jag markerade. Ah, så den sätter liksom högsta prioritet här. Ja. Achievement! Your team is... Your team is your weapon. Det var precis det du pratade om. Ja, det var exakt det jag pratade om. En till sak som man kan använda teamet för. Du skjuter ju över av dem! Ja, jag vet, men kolla här. En till sak som man kan använda teamet åt. Ja. Om jag dör nu. Ska du dö nu? Jag dör nu. Det är för bra för att dö, kanske. Ja, kanske. Döda mig! Dö! Hej då! Dödar du mig inte? Är det en enderman det där? Ja, men då dödar väl jag dig då? Det är så det fungerar. Kanske ska spela lite mer oförsiktigt. För ens team kan reviva en i alla fall. När man är nere för räkning, så att säga. För det brukade ju vara det man gjorde i typ co-op. Ja. När du dog så var du en lagkamrat tvungen att gå till ett säkert område och sen var du tillbaka. Ja, nej, de här kommer bara fram. Och när man revivar en kompis, mm-hmm, då får de overshield och man själv får också overshield, just eftersom man är så blotta. Jaja. Okej. Okay. Eller så är det för att du köper lättaste svårighetsgraden hela tiden. Det här är inte lättaste. Nej, skoja! This guy. Sluta, de tittar och skrattar. Skadadder shot. Ja, ska ta den? Alltid. Nej, inte i kampanjen. Det online, där... asbra kampanjen. Ah. Alltså grejen är, nackdelen är, det är kanske inte så kul i kampanjen, för du måste ju vara rätt nära ändå, för att one-shotta. Och det är jättemycket fiender. Ja. Så den blir ganska... I multiplayer dock, skadadder shot. Ja, nu kommer någon säga så här, det heter ju skadadder shot. Jag vet, för jag har spelat. Det är coolare att säga skadadder shot. Det är faktiskt sant. Och säger man inte det, så är man en tunn. Så enkelt är det. Ja, det är så fattig. Sitter man där i sina solglasögon, kepsen bak och fram och bara, va? Nu blev jag en tunt. Va? Och man bara, ah. Och alla era kompisar bara, wow! Man ser på Peter Facebook. Tuffing, är en tunt? Man ser på Facebook, alla vänner bara försvinner. Ja, exakt.
Det är det jag förutsätter händer. Och ni förtjänar det. Om ni säger det scattershot. När det heter scattershot. Shit. Jag måste säga att jag är riktigt obekväm att köpa en Xbox-kontroll. Det var det första jag lade märke till när jag spelade kampanjer hemma hos mig. Ja. Jag är van vid att köpa PC nu. Förut så jävla älskade Xbox-kontrollen, hatade PC. Nu är det tvärtom. Nej, jag hatar inte Xbox-kontrollen. Jag är inte speciellt bra med den, om man säger så. Men det var länge sedan du körde Xbox. Alltså... Ja, det var riktigt jävla länge sedan. Senast var typ när vi körde Titanfall. Eller om vi körde Master Chief Collection. Master Chief Collection, och det var ju ett år sedan i så fall. Det var ett år sedan. Så det är rimligt att du är ringrostig. Ja, jag kände det jag med. Ja, men ät den här då. Ät den då, käka den då. Det här är ett problem jag alltid har i Halo. Ammo, ammo, leta efter ammo. För jag är slösaktig. Ja, du är riktigt slösa. Du är ingen spara. Kommer du ihåg när man fick de tidningarna i skolan? Ja, jag kommer ihåg det. Vad var det? Den hette ju inte Slösa och spara. Det var ju typ Lyckoslanten hette det. Lyckoslanten hette det, ja. Och sen så var det ett inslag, Slösa och spara, en liten comic strip. Ja. Fun fact, det kanske fortfarande ges ut, jag vet inte. Lyckoslanten, vilken jävla hit. Ja. Man behövde inte prenumerera på. Man fick den i plugget. Fick den gratis för att det var bara skit. Det var inget skvaller om kungligheten. Nej, alltså det var det. Man ville ju veta när vad kungen hade gjort för snusk liksom. Ja, jag vet. När kungen hade varit ute och snuskat med några commoners. Ja, med förtryckta bunder. Förtryckta bunder, ja, för er som inte har sett. Dunderborgen. Dunderborgen. Kolla på Dunderborgen, om ni inte har sett det, vad fan. Vad gör ni med era liv? Ni måste ta tag i dem. Där är Promethean Knights där nere också. Jäklar. Det är brutalt dåligt på att döda sådana, för man måste skillshotta dem och jag bara... Nu har ju du skadärshot! Det är ju något tal! Men skadärshot är ju sämst! Det som är grejen med Promethean Knights är att du vill skjuta dem typ under armarna. Det vill jag, det stämmer. Jag så att deras svärd lossnar. Och sen så vill sitter man... svärdet fast i deras armar? De har typ två svärdsarmar. Och så har de scattershot ofta också. Jävlar. För att där är en till exempel, jag kan skjuta dem under armarna. Ah. Så lossnar de. Så har de en sån här grej på ryggen som man kan skjuta sig under också. Ett litet jetpack-ish-aktigt. Ja men typ. Och när han gapar och skriker kan man också skjuta på ja, det ska de ge fan i. För då får de ett skott rakt i munnen. Rakt i munnen och då. Men jag gillar liksom, jag gillar hur det liksom, det finns inget annat jobb de kan ha. De bara liksom, mina armar är svärd. Vad ska jag jobba med? De bara, du vi har ju, du skulle kunna vara knight. Du skulle kunna vara där, men jag har alltid velat vara nej. Det finns två saker. Antingen jobbar du som knight eller så jobbar du och hackar upp stora leverpastejsblock som du ska ha till försäljning. Ja, alltså det låter ju kul, men ja. Ja, det är inte kul. Det är typ som att spela The Flood i Halo 3. Så kul är det. Jag tror vi klarade uppdraget. Så där, då klarar vi första kapitlet. Mission 1. Ska vi kalla det för ett avsnitt? Det här kallar vi för ett avsnitt och ni vet vad som gäller. Vi sa det tidigare. Ni kommer få se bonusvideos med Halo 5 hela veckan fram till söndag. Så vi syns imorgon. Det gör vi. Toodles! Hejdå!